Hej, jag heter Maria Nylén och jag ska försöka närma mig ett svar på den här frågeställningen. Hur kan varje lärare, oavsett kurs, justera sitt tal för att bättre nå fram till eleverna? Och då tänker jag mig att det är många kurser idag som vi har många andraspråkstalare inom, som har ett annat modersmål än svenska. Det är även många elever som har någon form av NPF-nedsättning. Jag tänker att många av de knep som vi kanske delger våra, framförallt svenska som andraspråkselever, att hur de ska justera sitt tal och tänka på för att helt enkelt nå fram till oss lärare i första hand och till andra svenskar i allmänhet. Samma knep, samma justeringar kan vi lärare göra för att de här eleverna ska kunna ta in det vi förmedlar. Så helt enkelt samma saker. Vi har en del elever med annat modersmål än svenska som menar på att i skolan, det är så mycket stoff, det är så mycket att ta in när läraren förmedlar. Och det är så svårt när inte lärarna anpassar sitt språk. Och en högst relevant frågeställning då från lärarnas sida kan ju vara att ja, men hur mycket ska vi lärare anpassa vårt språk och samtidigt bibehålla kunskapsnivån? Och då skulle jag vilja svara så att jo, vi kan definitivt anpassa hur vi talar. Det är innehållet, men hur vi förmedlar det. Och först och främst då som nummer ett så är det att ha klart för sig vad är det absolut viktigaste jag vill förmedla till eleverna här. Och hur förmedlar jag det med hjälp av artikulation, med hänsyn till min dialekt någonstans, eller hur vi ska se. Med användandet av tankepauser och kroppsspråk. Och det här första då, att man verkligen som lärare funderar, men vad är det absolut viktigaste det jag ska förmedla nu? Det kan vara många begrepp inom våra olika ämnen. Och jag vet någon elev som helt enkelt läste med oerhört, eller hade förberett någonting muntligt och det var oerhört många betoningar. Det var svårt att ta in vad som var viktigt här. Och då hade eleven lyssnat på en inspelad text ur lärobok. Och där hade man betonat mycket riktigt väldigt många ord. Kanske i syfte att det var någon form av uttalsträning här som var angeläget. Men om man någonstans som andraspråkselev eller någonstans lyssnar här och gör på det sättet så får det motsatt effekt. Informationen når definitivt inte fram. Lyssnaren kan inte riktigt sålla ut vad det är som är viktigt och inte viktigt. Och då var exempel stod så här, språket tar lång tid att lära sig. Alldeles för många betoningar, svårt att ta in. Men om man däremot fokuserar, vad är viktigast här? Jo, att det tar lång tid att lära sig det ordet man någonstans fokuserar på, bryter ut och betonar och det andra får vara. Så alltså betona, ta reda på vad är det viktigaste ordet, orden, och de fokuserar vi på. Och även här, många olika ämnesbegrepp som ofta består av sammansättningar, inte bara två ord i en sammansättning, kan vara upp till sex ord i en sammansättning. Och även där har vi en regel någonstans i svenskan som säger att i sammansatta ord så är alltid det första och det sista ledet, första och sista ordet som vi gör någon form av förlängning av ljud och skapar den här betoningen. Och det kan vi som lärare utnyttja, den kunskapen, när vi förmedlar till eleverna. Så istället för att kanske strunta helt i betoning också, så kan vara en motsatt än att betona för många, att man struntar helt i betoningar. Det skulle kunna låta så här då. Kan du förklara matsmältningssystemet? Va?
Och istället så gör vi de här förlängningarna och betoningar i viktiga sammansatta begreppen. Kan du förklara matspjälkningssystemet? Matspjälkningssystemet, så blir det ju tydligare här. Ta in. Och sen att vi använder oss utav artikulation. Och samma sak där, inte i alla ord, utan i det ord som vi verkligen vill att eleven ska ta in, liksom uppfatta och ta in. Och de andra orden kan få vara lite. Vi säger ju inte språket tar lång tid att lära sig, utan vi säger ju språket tar lång tid att lära sig. Språket tar lång tid att lära sig. Vi reducerar, tar bort en hel del oviktiga ljud här. Men fokusera på det viktiga ordet och då är det fram. Istället för att artikulera varje, språket tar lång i förhoppning att eleverna ska ta in det. Och sen dialekten, det är många av oss som har turen lyckan att ha en härlig, fantastisk dialekt. Och den ska vi naturligtvis bibehålla och anpassa, men just på de viktiga orden. I övrigt kan man ofta ha sin dialekt. Så om man har någon form utav västsvenska så kan det ju, en del som säger hårt. Det krävs hårt arbete att lära sig ett nytt språk. Det krävs hårt. Men just på det vikt som är det viktiga ordet här, det krävs hårt arbete. Det krävs hårt arbete. Då kan vi ha dialekten, eller vad det nu är. Det krävs ända hårt, men just på det viktiga ordet där slipar vi bort lite på dialekten så vi följer uttalsreglerna. Och sen är det tankepaus. Det betyder en tankepaus. Ja, för läraren kan också behöva det, men för eleverna. Pauser emellan informationsflödet att reflektera över det läraren förmedlar. En tankepaus betyder en paus att läraren är tyst. Inte nödvändigtvis att eleverna är tysta. Utan det kan vara så att läraren för över till eleven att helt enkelt, kan du upprepa vad jag sa precis? Eller kan du sammanfatta vad jag sa? Eller kan du någonstans försöka återge? Eller vad var det jag sa här nu som var det viktiga? Så, paus från lärarens prat. Och slutligen kroppsspråk kanske inte handlar om en anpassning först och främst, utan mer att vi lärare, precis som bilderna fungerar i böcker och som ett komplement, förstärka, hjälpa till texten, så kan kroppsspråket naturligtvis fungera som en stöttning, ett komplement, en hjälp till det vi säger. Som jag ska försöka sammanfatta lite kort här nu, det jag har sagt precis. Och komplettera med kroppsspråket så skulle det bli någonting i stil med. Det är alltså fem saker vi kan tänka på för att underlätta för eleverna att ta in det ni säger. Någonting, ni fattar. Jag har gjort lite olika små filmer, förklaringar till elever. Och det är egentligen i princip samma saker som här, men tydligare och många exempel och så. Med viktiga ord. Och de kan mycket väl fungera även för oss som lärare. Att bli lite påminna om hur vi kan förmedla vårt tal. Och kunskaper, inspirationer utöver erfarenheter har jag hämtat ifrån de här mer primära källorna då. Tack så mycket. Lycka till med ert tal.